Tack så sjukt mycket för 15 000 prenumeranter. Det här är någonting som jag brinner för extremt mycket, och att se den här fina supporten som jag får nu för tiden, det är någonting som jag uppskattar jäkligt, jäkligt mycket. Den här kanalen fyllde precis 10 april 8 år faktiskt. Så för 8 år sedan så startade jag den här kanalen, och nu står vi här med 15 000. Det är någonting som jag knappt kan beskriva med ord hur tacksam jag är faktiskt. Det är någonting som jag vet att 12-åriga Mio hade varit extremt stolt över, så tack ännu en gång. Vi fortsätter kriga framåt mot nya höjder. Tack så jättemycket. För att fira detta så har vi ju senaste tiden, när vi når ett nytt tusental, gjort en Q&A, och det är någonting vi ska göra exakt idag. Fick extremt mycket frågor på gårdagens video, och det är någonting som vi ska besvara på. Det är över 40 frågor, så vi får väl sätta igång så inte den här videon blir en timme. Vilka vill du ska vinna om du inte får säga AIK, och vilka vinner kuppen? BP, och jag tror faktiskt tyvärr för din del att Mjällby kommer åka på pisk mot ett Häcken i kuppfinalen. Vem tycker du är Allsvenskans största talang 2023? För mig står det helt klart mellan Hugo Larsson och Lukas Bergvall, men jag måste säga Hugo Larsson med tanke på att han är startspelare i ett Malmö, och Malmö som har så många sjuka spelare i sitt lag, sjuk bredd, så är Hugo Larsson en av dem som är självklar i deras elva, och en spelare som jag tyckte mot BP kanske var deras bästa på plan. Så han är otrolig för sin ålder, så mogen, hans sätt att röra sig, hans sätt att passa, hans sätt att titta i på plan och sådär. Så det är otroligt kul att se han spela fotboll, och jag förstår helt klart den prislappen han har på sig. Är otrolig talang som helt klart för mig är rätt överlägsen största talang just nu. Men sen Lukas Bergvall är 2 år yngre och har visat och kommer visa att han är väldigt bra också. Men just nu är det Hugo Larsson. Tror du AIK hamnar över Varberg? Ja. Tror du AIK fortfarande kommer vara med i guldstriden denna säsongen med tanke på premiärerna? Med tanke på att det finns en statistik som säger att det laget som förlorar premiären, då snackar jag bara om premiären i Allsvenskan, de har aldrig vunnit SM-guld, och nu har vi förlorat 2 matcher på rad, och det är väl ett dubbelt så stort tecken på att vi inte kommer att vinna guld. Sen att vi kommer vara i guldstriden, det är en helt annan grej, då kan man ju vara 4 och fortfarande vara med i den, men jag får väl ändå just nu som jag känner nu, så tror jag inte att vi kommer ha i någon guldstrid att göra. Vem saknar du mest? Lustig, Sebbe eller Steffan? Det är otroligt fina spelare alla tre. Jag kan väl säga att Lustig saknar jag främst hans personlighet, hans sätt att få folk att skratta, hans driv på fotbollsplanen också, hans defensiva kvaliteter. Stefanelli, med tanke på att han höll alltid en jämn nivå, en väldigt fin spelare på många sätt, framförallt i derbyn då han hade tendens att göra mål. Men det jag saknar allra mest är faktiskt Sebastian Larsson, en spelare som inte går att ersätta oavsett hur mycket man vill det. Hans pannben, hans kvaliteter offensivt men framförallt defensivt senaste året var någonting som vi verkligen behövde mot ett Norrköping. Hans sätt att kunna få andra spelare att lyfta med hans driv helt enkelt. Det är någonting som vi saknar i nuläget och inte kommer att få se igen i AIK på många år tror jag. Sebastian Larsson var en spelare som det finns få av den kalibern faktiskt. Har du sett AIK sämre än vad de var mot Norrköping? Alltså helt ärligt, jag kan inte komma på någon match där vi inte har haft någonting offensivt. Vi hade en halv chans vet jag med Fischer, ett käft avslut. Sen hade vi någon period i början av andra då vi kom upp fint och sådär. Men jag kan liksom inte komma på en match där vi inte haft någonting offensivt och att backlinjen såg så jävla dåligt som den gjorde då. Alltså alla tre målen, det är, man kan se misstag i varje mål. Svaret är nog nej på den frågan. Jag kan inte komma på någon match i alla fall. Det är klart det finns säkert om man kollar längre bak, men senaste åren, 2020, säsongen inräknad. Nej. Varför håller du på AIK när det är ett av de sämre lagen i Sverige? Jag kommer alltid hålla på AIK för att jag föddes till gnagare. Det spelar ingen roll om vi ligger i division 5 eller i Allsvenskan. Jag kommer alltid finnas där, alltid stötta laget på de sätten som jag kan stötta det på. Och det var som jag sa i en tidigare video, det här är en del av support i livet. Man kommer ha tuffa perioder, man kommer ha bra perioder. Nu är vi inne i en tuff period och det gäller att visa att man finns där för klubben. Och det är exakt det jag kommer göra under den här säsongen om det skulle fortsätta gå så här dåligt. Om vi skulle gå ner till Superettan, jag skiter fullständigt i det. Jag kommer alltid att vara AIK-are. Är det dags för AIK att sparka tränaren? Absolut inte. Brännan behöver tid och det är någonting som jag vill ge han. Tycker du att Degerfors hör hemma i Allsvenskan supportermässigt och även klubbmässigt? Ja, det tycker jag absolut. Degerfors är en väldigt fin klubb i Allsvenskan och har mycket fina supportrar och har en historia som jag tycker hör hemma i Allsvenskan. Så ja, är svar på den frågan. Sen har han också en gräsplan vilket uppskattas. Vad är din allsvenska hot take? Att John Guidetti skadefri är Allsvenskans bästa spelare.
spelare. Om du inte fick välja AIK, vilket lag skulle du heja på? Det här var en fråga som jag i särklass fick flest gånger och jag har inget svar på den frågan faktiskt. Det är omöjligt för mig att ens sätta mig i den här situationen. Tror du AIK gör en 2020-säsong? Svårt att säga, jag försöker sätta mig in i 2020-säsongen och då börjar vi faktiskt bättre med en vinst, en stor torsk och en vinst igen och sen därefter ett kryss mot Malmö och sen därefter så gick det ut för när vi kryssade mot Falkenberg hemma, minns jag. Och vi hade ju en bättre start då, så vi har ju sämre start nu än vad vi hade då, vilket inte är ett bra tecken med tanke på den säsongen ändå gick. Men vi gjorde en bra höst därefter, hamnade ändå 8 har jag för mig, 9 kanske det var. Om du vill ha svar på om vi kommer göra en liknande säsong så är svaret nej. Kan du börja med AIK och karriärläge igen? Vi kommer ju att göra i början av maj är tanken på andra kanalen, så prenumerera på den, länk till den ligger nere i beskrivningen. Tror du att Helsingborg kommer vara i Allsvenskan eller Division 2 om 10 år? Jag tror att Helsingborg har 2 väldigt tuffa år framför sig, men därefter kommer det bara att bli bättre. De behöver bara få in någonting positivt i deras klubb, för nu är det precis som det är AIK i Göteborg, bara negativa tankar. De måste komma in i någon bra grej och det känns inte som att det är den här säsongen. Kan bli nästa, men jag tror inte det heller. Som 2 år tror jag att man tar sig upp igen till Allsvenskan och därefter kommer etablera sig till ett eventuellt mittenlag och helt enkelt köra i Allsvenskan om 10 år. Marco, hypotetiskt sett skulle åka ut, vilket lag i Allsvenskan du uppskattar mest eller hoppas mest på i divisionen? Svår fråga, det är väl alla lag förutom Malmö, Göteborg, Djurgården, Bayern. Därefter så för de andra lagen vad fan de vill. Vad skulle jag helst välja? Vinna Allsvenskan eller vinna Conference League? Jag vet inte vad ni känner, men för mig är det ganska självklart att man väljer Conference League med tanke på att det är pengar som finns i den turneringen som är väldigt bra för allsvenska lag att få. Någonting som bara kan utveckla klubben och hela den biten. Sen är det klart att vinner man Allsvenskan får man ett Champions League-kval. Då är det ju mycket mer pengar att hämta där om man skulle gå hela vägen på i den turneringen. Då är det mer liksom. Om du tar det till gruppen där så tror jag typ att du får mer pengar än vad du får i Conference League om du skulle gå och vinna. Så det är liksom så stor skillnad där mellan Champions League och Conference League. Men samtidigt så vinner du Conference League så är det garanterad en gruppspelsplats i Europa League, vilket gör att du kommer få köra gruppspel nästa år garanterat och kommer kunna få ännu mer pengar. Så för mig är det Conference League, men det är klart att Allsvenskan, SM-guld, det sitter ju aldrig fel. Men Conference League just i det här scenariot. Vilken placering tror du AIK kommer på? Helt ärligt, just nu 12. Tror du AIK kommer vinna något derby den här säsongen och då är BP med? Om BP är med, ja. Om inte BP är med, ja. Vem vinner skytteligan 2023? John Gudetti. Vilken match har varit roligast att titta på live? Det måste vara, det är ganska ironiskt att jag säger just den här, men Norrköping hemma 2016, Alexander Isak och Basi på topp som bland annat bidrog till många utav de 6 målen som gjordes. Det är i särklass den skönaste, den roligaste, den finaste matchen jag har sett live, vad jag kan komma på. Sen är det klart att jag har alltid sagt derby 2018 mot Bayern när vi vinner med 1-0 där, missar straff, offside mål för Bayern och vi avgör sent. Det är klart att den är fin också, men just Norrköping, det var så här att det var redan klart efter 2-0 och det bara fortsatte bli mål. Vilket man inte är van vid som AIK-supporter de senaste åren att se mycket mål. Och det är väl den senaste där vi gjorde 6 bland annat och höll nollan också. Så otroligt fin match och saknar den här perioden lite. Vem vinner EM 2024 och VM 2026? EM skulle jag säga Frankrike, VM tror jag faktiskt att Frankrike också vinner, helt ärligt. De är så otroligt bra nu för tiden. Hur ser du att IFK Göteborg ska kunna vända på sin kris? Nej, men det som jag varit inne på tidigare i videon, att det krävs för Göteborg, för AIK, för Helsingborg att komma i någon slags positiv period så att man känner att det finns chans att ta sig ur den. För blir det bara så att man fortsätter torska matcher så är det mycket svårare att ta sig ur en sån situation. Så man behöver liksom komma in i en förlustfri period för att kunna känna att vi är ett lag som kan vinna och inte förlora matcher. Vi är inte ett förlorande lag. Det är väl där någonstans man måste börja. Sen är det klart att Göteborg tycker jag är så mycket längre bort än vad AIK är för tillfället. För de känns usla och har gjort det under väldigt lång period också. Så de är mycket svårare sitt, så värre sitt skulle jag vilja säga. De behöver komma in i någonting positivt bara. Det är väldigt viktigt för dem. Börjar du känna att jag hade rätt om Brännström och åtminstone större delen av truppen än? Menar inget illa med det. Bra för oss förvisso, men AIK är ett klassiskt storlag och förtjänar bättre åtminstone. Alltså du har ju sagt att
Brännström är en medioker allsvensk tränare, och det alltså så här, han har inte visat det i någon storklubb än. Han har ju tränat Mjällby, Dalkurd, Jönköping och gjort det bra där. Nu kommer han till ett stort lag och det är klart att han inte fått visa tillräckligt här, och det har han inte gjort det. Han har inte tränat en storklubb innan, så på det sättet så är han väl det, men jag kan inte säga heller att han är, du vill ju få honom framstå som en dålig tränare, det tycker inte jag att han är. Han har ett sätt att prata och hans lugn efter en match mot Norrköping till exempel, att kunna ta kritiken och inte kasta skit på någon, är väldigt stort. Och som person, vilket jag alltid, alltså tränare i AIK, personlighetsmässigt är de alltid en 10 av 10, men sportsligt så har det varit lite problem för de senaste åren. Och det gäller för Brännström att få tid, tror jag. Får han den här säsongen så får vi se lite hur långt det bär. Men jag har inget som helst tvivel på Brännström som tränare, absolut inte. Truppen, ja, jag vet inte. Du har ju också velat få det som att vi är sämst liksom, vilket vi har visat nu. Men jag tycker inte att vår trupp är dålig, och vi kommer att visa motsatsen. Vi kommer inte att vara ett bottenlag den här säsongen. Vi kommer att ta oss upp den här situationen, men det är 28 omgångar kvar. Mycket kan hända och du kommer få se ett annat AIK under den här säsongen, det kan jag nästan lova dig. Hur gör vi med bettet då? Kör ett flak, kung på Swish och öppet i ett klipp där man erkänner den andra som vadslagningskungen, eller har du något bättre förslag? Jag minns knappt vad vårt bett var faktiskt. Var det att Gudetti vann skytteligan? Var det det som var bettet? I så fall så är jag med på det bettet. Ja, vi kör väl det straffet då, att man får köpa en bira flak liksom. Sen när man ska erkänna i en video, det kan vi väl också få till. Vi kör. Hur tror du Europaspelet går för Bayern i år? Jag tror faktiskt att Bayern tar sig till ett Conference League-gruppspel. Sen beror det helt på hur lottningen blir, vilket lag man får i playoff bland annat och sådär. Men jag tror faktiskt att man löser det, och sen i gruppspelet kommer det gå åt helvete. Vilket lag i Allsvenskan anser du har mest tur och otur generellt? Alltså tur och tur, men Malmö skulle jag vilja säga. Jag tycker att de har ett sätt som är bara turligt. Sen är det klart att de är skickliga på det de gör och vinner matcher som de inte ska vinna, vilket är någonting som man kanske måste hylla på ett sätt. Men jag tycker också att de har tur i många matcher, i många domslut också och sådär. Så jag säger nog Malmö på turfrågan. Otur vet jag faktiskt inte. Jag tycker inte något lag har mer otur än något annat faktiskt. Alla kommer ha grejer mot sig, alla kommer ha grejer med sig. Det känns inte som att något får mindre med sig liksom. Var det naivt, orealistiskt eller bara önsketänkande av dig att ha med 3 AIK-spelare i framtida säsongens lag? Nej, det var väl en blandning kanske. Jag vet inte, jag trodde väldigt mycket på Haliti, det gör jag fortfarande. Durmaz tror jag också mycket på, om han får spela på sin rätta position. John Guidetti tror jag kommer vinna skytteligan. Så just nu tror jag fortfarande på de spelarna. Välj en spelare i varje lag att värva från Varberg, Halmstad och Degerfors. I Varberg så säger jag nog Linner, tycker att han är jävligt bra mittback. I Halmstad säger jag nog Granat, för att vi behöver en liten backup till forwardpositionen. Och i Degerfors så säger jag Guaye, han ytterbacken i Degerfors. Jag vet inte om han spelar fortfarande. Han är kvar i Degerfors, men jag vet inte om han har en startplats. I så fall AIK, det är bara värva. Skulle du föredra att Allsvenskan stannar kvar på 16 eller minimerade det till 14, alternativt ökade till 18? Alltså jag tror att Allsvenskan hade blivit roligare såklart med lite mer matcher, alltså 18 lag då, men jag vet inte riktigt om det är rätt väg att gå. Jag tycker att 16 lag faktiskt är jävligt bra, men jag tror att det bästa för Allsvenskan helt ärligt är om vi kör 14 lag, för att då kommer det bli en mer jämn liga, för det är alltid några lag under säsongens gång som visar sig vara sämre än de andra, och det är oftast 2 gäng. Helt ärligt, skulle vi ha 14 lag så hade AIK haft jävligt stor chans att åka ut, så som det ser ut nu. Men med tanke på att det finns 16 lag, det finns alltså 2 lag som åker ut, en kvalplats, så kommer det alltid finnas lag som är sämre, vilket såklart är bra. Men jag tror att Allsvenskan som bäst hade mått bra av 14 lag. 18 har blivit för mycket, men såklart roligare för supportrar att få ha mer matcher. I slutet av dagen 16 känns ganska bra, det känns lagom och det känns Allsvenskan. Det är faktiskt en väldigt intressant diskussion som man kan ha i framtida tänk om virus till exempel. Ni får gärna kommentera själva vad ni tycker om just den tanken. 16, 14, 18 eller till och med 20 lag, vad tycker ni? Vilka kommer vara bäst i Allsvenskan om 10 år? Alltså vi leker bara med tanken om Häcken fortfarande skulle vara så bra som de är nu, att de vinner 10 år i rad och fortfarande är Allsvenskans bästa lag. Tänk det liksom, det har varit helt sjukt. Men jag tror att det är Stockholmsgängen faktiskt. Jag tror att det är Stockholmslagen som kommer att börja ta över lite mer och mer. Djurgården och Bayern har gjort otrolig resa de senaste 5 åren. Och AIK har ju tappat lite, men AIK kommer alltid lyckas på något sätt vara med i toppen med tanke på deras talanger. De kan sälja vidare, få pengar via det. Det kommer alltid vara ett lag som är attraktivt för spelare att komma till. Så AIK kommer absolut vara med där. Men bästa laget, något Stockholmslag, vill inte säga för mycket helt ärligt. Varför tror du Sirius
åker ur Allsvenskan i år. Varför jag trodde det, jag vet inte riktigt vad jag tror längre, men jag får väl fortfarande stå fast vid det, att jag tror att de kommer att ha många spelare som blir skadade. KK har ju varit borta skitlänge nu, är ju långt ifrån startklara vad jag vet. Känns också som att de har många spelare i laget som är det. Sen tror jag väl på det långa loppet att Sirius kommer att tappa. Men just nu så har de gjort en väldigt, väldigt bra första period. Här två matcherna har det sett väldigt bra ut för Sirius. Så absolut att de har visat mig motsatsen. Men jag tror att i det långa loppet känns det fortfarande ganska aktuellt. Men vi får se. Det är så som de har spelat nu, så är det ju en tionde plats vi snackar om. Vem skulle du säga är den bästa tränaren i Allsvenskan just nu? Utan att blinka så är det Högmo i Häcken. En tränare som har kommit in och gjort Häcken till ett otroligt vasst lag. Så ja, det är en jättelätt fråga. Värsta, bästa och spännande matchen du varit på. Värsta är nog, ja men den här som vi var på nyligen, Norrköping. Bästa är nog faktiskt AIK Bayern 2018 där när vi vinner med 1-0. Och spännande match, ja det var väl spännande match. Ja, den första som slog mig var faktiskt hemma derbyt förra säsongen mot Djurgården och vi var med 1-0 och de hade bra tryck på sista minuterna. Nordfeldt stod för någon riktigt vass räddning också, så det var en av få matcher där jag verkligen inte kunde kolla. Jag liksom vände mig om hela tiden och satt på huk. Alltså det var helt sjukt. Har du en fantasyliga? Det har jag faktiskt. Och jag känner att efter den här omgången, det har jag sagt det här många gånger nu, men efter den här omgången som spelas nu här i helgen, så kommer jag stänga ligan. Så här har ni alltså koden. Det är bara att gå in på ligan nu. Vi har som sagt öppet i några dagar till. Därefter stänger jag den, så ni har chansen. Och Viggo, svaret på frågan är ja. Nämen sådär då, det var alltså alla frågor. En lång video sett till hur länge jag har spelat in, men kanske klipper ner den lite finare. Men kommentera om ni har några extra frågor, så kanske jag kan kommentera svaret på de frågorna nere i kommentarerna. Glöm inte att gilla och prenumerera framförallt, så vi kan växa vidare här på YouTube. Vi är ju snart halvvägs till 16 000, så det är ju väldigt kul att det går snabbt också. Så tack jättemycket för supporten, tack så jättemycket för 15 000. Det är någonting ännu en gång som betyder sjukt mycket för mig. Det här är en dröm som jag har haft sen jag var P12 och till och med yngre än det, och verkligen brinner för det här. Så tack ännu en gång, ni är bäst. Jag uppskattar alla er, till och med ni som hatar på mig. Klart slut.